Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna ingenting mindre än The Pens egna adventskalender. Och den här har vi öppnat i ganska många år. Den här är väldigt, väldigt billig och jag skulle säga att den passar bäst för den lite yngre publiken kanske. Eller någon som verkligen vill börja helt från scratch. Och idag tänkte jag att vi skulle öppna den tillsammans. Och jag behöver skaffa min, jag har en sån här liten applikator här, men jag har kladdat ner den. Jag torkar väl av den på min klänning, för jag är inte finare än så. Och jag tänkte att vi skulle öppna den här tillsammans idag. Jag har fått den här utav The Pen, jag vet alltså inte exakt när den kommer att lanseras. Men så fort den finns att köpa så kommer jag att lämna en reklamlänk här nedanför. Och de här brukar säga rätt lika ut år efter år, men förpackningen är verkligen annorlunda i år, den är jättegullig. Christmas Beauty Advent Calendar. Så, let's open it up, och jag har min lilla spatel, så att förhoppningsvis behöver jag inte, och nej, det här är sån här svår, ni vet, som måste slita sönder. Först och främst i The Pens adventskalender i år så har vi ett glitter, och det här vill jag verkligen poängtera, för det är jätteviktigt. De här glitterna är inte såna glitter som ska vara i ditt ansikte. Utan det här glittret ska vara på typ dina naglar och så. För att det är liksom plast och kan skära sönder dina ögon. Jag bara antar att det är ett nagelglitter och inte ett ögonglitter. Superfin färg, matchar ju väldigt bra till dagens outfit. Alltså otroligt bra till dagens outfit. Okej, we start with glitter. Vad har vi sen då? Det här med att försöka döda dessa luckor. Vi har nagellack. Åh, vilken fin färg! I den här då så har vi Nail Polish Rock My World, som är en metallic blå. Den är så himla fin. Den är i numret 5144. The Pen gör ju så sinnessjukt bra sinnessjukt bra nagellack, om jag får säga så själv. Jag ska bara kolla här vad min telefon. Ja. Du vet, jag kan inte låta bli. Om den lyser upp så bara I just have to sneak a little peek. Lucka nummer 3. Oh, we have lip gloss. Jag tror att vi har lip gloss. Det här är lip gloss i en ljus rosa färg. Jättegullig liten tillbringare. We like that a lot. Det känns som att det fortsätter i samma veva ungefär som det har varit tidigare år. Jag lägger nog den här ner, tror jag. Jag vet att ni vill gärna vill se, men jag kommer ju balla till slut. Oh, ögonskugga tror jag att det här är. Det här är ögonskugga, det är shimmer står det. Jag bara tänker anta att det här är ögonskugga. Den ser så fin ut. Det ser ut som en champagnefärgad ögonskugga i lös skimmer så här. Det här bara tänker jag anta är dock till ögonen. Jag vet bara att glitter kan vara så himla. Det är lite lurigt, för man ska inte använda glitter gjort av plast runt ögonen, för att de är ju vassa i kanterna. Mikro, så du kan få mikrotears på ögonen. Och ni kan faktiskt bli blinda. Snälla. Lucka nummer 5. Glitter, mer glitter, jag älskar glitter. Kom upp! Varför har ni plast på insidan fortfarande, The Pen? Det är 2023 nu, det är 9-1 kalender typ som har plast på insidan. Bara sluta med det. Det här är nail glitter. Fast då är klart, om det står specifikt att det här är nail glitter och det står inte på den här, kanske är den här godkänd då på ögonen. Jag hade i alla fall tittat det innan ni lägger det på ögonen. Men det är i alla fall nail glitter och det är iridescent och det är som små, alltså det är inte runda glitterkorn utan det är som sparks i hela. Jättefint. Jag brukar samla alla de där grejerna och ge till min nagelteknolog vid jul. Så hon har massa roligt att kliva på sen. Nu ska vi se. Vad var det där? 5. Det är 6. Mer glitter, frågetecken. Eller skimmer till ögonen. Våld får vi använda i alla fall. Det här är nog skimmer. Nej, det är glitter. Men det här kanske också är till ögonen då. Det är vitt iridescent som slår i olika färger. Alltså det blir vitt så här, men när det kommer på ögat så brukar det bli blått eller grönt och så. Very cute. Kanske står det. Nu spoilar jag kanske lite för mig själv, men jag känner typ att det här är jag känner typ att jag vill veta om det där är godkänt för ögonen eller inte. Ja, ja. Lova mig att ni tittar det innan ni lägger på ögonen bara. De som det står nail glitter på går inte att ha på ögonen. 7 nagellack.
Alltså det kan vara så sjukt bra nagellack. Det här är deras O2 nail polish i en väldigt, den är typ lite krämfärgad, ljusbeige krämfärgad. Super cute. Och där har vi här nere i hörnet. Och i 8 så har vi lipgloss. Det här kommer vara perfekt för den lite yngre generationen. Vi har ett lipgloss i ett lite mer beige tonat. Den förra var lite mer rosa tonat. Den här gången är det lite mer beige tonat. Very cute. Alltså very very cute, I must say. 8. Nej, 9 menar jag. Det är det vi är på. Där har vi ett till nagellack. Oh, det är som en peachrosa skimmer, ser ni? Jättefint, det här ser lite kromigt ut, du vet, det här som är så jävla inne nu. Eller har varit så himla inne, det är väl fortfarande inne. Det är bara jag som bara grönt, puff. Superfin färg också, kul mix på nagellacksfärgerna hittills. 10 har vi här uppe i hörnet. Oh, lipgloss i pott tror jag att det är. Alltså i en liten, vad ska man säga, i en liten tillbringare så är det ett ljus rosa lipgloss, alltså det är rosa med lite guld shimmer i. Ser ni? Det är nästan bättre ibland att man håller här. Så att fokusen är där den ska vara. Lipgloss! Jag älskar lipgloss! Lucka nummer 11, där har vi en highlighter. Det här är nog samma som vi har fått tidigare år tror jag. Jag tror att ganska mycket är ungefär samma vibe vi har fått tidigare. Det här är en eyeshadow i champagne, men jag har använt den här så mycket som highlighter. Eller i alla fall den som vi har fått tidigare år. Den här ser dock lite mer rosig ut än champagne, men jag har dem inte jämföra bredvid varandra så det är svårt att säga. Men gullig, ögonskuggig, bra mixiluring. Här nere har vi väl en liten spegel då, 12an. Vad tror vi? Nej, stickers! Åh gud vilka gulliga, jag ska få upp dem ska ni få se. Vet, jag älskar inte att få stickers och sånt i, men kolla vad gulliga. Jag vet inte om ni ser, jag hoppas att ni ser lite, men det är alltså små stenar, diamanter och så. Pärlor och så. I små stickers. Very cute, jag kan ju bara säga att min syster dotter Moa hade ju älskat att få den. Kan jag ju säga. 13 har vi, ni ser ju vad jag redan har mördat den här stackars kalendern. 13 har vi här borta. Åh, nagellack, det är rött. Jag kommer inte alls ihåg vad det brukar vara för färger på nagellacken i kalendrarna. Men något säger mig att vi inte brukar få exakt samma i alla fall, utan det brukar vara nya. Men det här är en röd och den är 040. Verkligen den perfekta tomteröda, hörni. Love that for us. 14 är här borta. Mer. Åh, oh, vilken fin! Åh, oh, ett till sånt 020 eller O2 nail polish. 738, kolla vilken fin grön. Tänk om jag hade haft en sån här nagel som var så här grön. Shit alltså, mannen. Tjusigt. Gud vad slita mina naglar ser ut förresten, bara för att jag öppnar kalendern och sånt så mycket. Jävla vilken fin färg alltså. Sjukt fin mix på naglar hittills tycker jag. Här finns det lite av alla. Vad var vi på då? 14, 15 ska vi ha, den är här under. Wow! Jag bara slet upp den. Det gick bra, det var inte deras fel, det var mitt fel. Det här är en ögonskuggskod med rosa och lite lila och bronsigt. Jättefint. Och så är det då ett litet skal så här. Jättegullig, inte riktigt som vi brukar få tidigare år. De har gjort en liten uppdatering. 16 är också här under. Det finns inget då att slösa tid på den här kalendern, hörni. Oh, vi har en penna. Brukar vi få kajalpennor i våra kalender? Jag tror inte det. Vi har fått The Pens Eyeliner Pencil i silver. Det brukar vi inte få. Okej, den här måste vara med i en testa sminkvideo. Jag fick en silver kajalpenna i en annan kalender som jag spelade in igår eller förrgår eller någonting. Alla dagarna bara rullar ihop. Vi kanske ska jämföra dem bredvid varandra. Wow! 17 har vi här på andra sidan. Då börjar vi närma oss slutet. Men gud. Oh, mer ögonskugga. Så här brukar de se ut som vi brukar få. De är en, det här är en trio. Och så är det en mörkbrun, en bronsig och en ljusare brun. Det här är typ den perfekta typen av ögonskugga. Det här är de man behöver för att göra liksom en enkel, sexig, söt, I don't know, kalender. Jag kanske inte ska prata om sexighet förresten, förlåt kids. Jag glömde bort vilken kalender det var jag öppnade. I am sorry.
Men jättesöt såklart. Var det 17? Då står det 18. Oh, lipgloss! Rosa läppglans igen i en sån här liten pott. Ska se. Kolla. En liten rosa pott. Gud. Luktar så gott också. Jag känner det direkt när jag öppnar den som ett litet vaniljmoln. Cute. 19 har vi här borta över. Oh, en till eyeshadow eller highlighter eller vad man ska säga. Men den är lite rosigare. Det är alltså en singelögonskugga i en lite mer rosig ton. En champagnega som vi fick innan. Eller vad man ska kalla dem. Kolla. Jättefina verkligen båda två. Bra färgval. Det känns ändå som att de har gjort en tydlig uppdatering här. Årets kalender eller? Det ser inte riktigt ut som tidigare år. 20. Ja, herregud. 20 gick inte att få upp med våldens. En till kajalpenna. Och den här verkar vara svart då. Jajamän. En svart, men det ser ut som svart med glitter i. Eller svart med skimmer i. Kajalis. Kajalis, kajalis. 21 har vi här nere. Glitter. Här har vi också fått då det här glittret som jag är lite tveksamt om det här är till ögonen eller naglarna så. Men det är ett silverglitter. Jättefint. Om de här är godkända för ögonen, då har vi potentiellt en riktigt bra kalender. För jag älskar att få glitter. 20 var det där jag öppnade, eller? Nej, 21 var det jag öppnade. 22, 23 och 24 ligger kvar här borta. Så det måste vara de kvar. I 22 så har vi kanske till lipgloss. Det glitter igen. Oj. Det är ett rött glitter. Nej, det är typ ett rosigt glitter. Ett mörkrosa typ. Jättefint. Undrar om jag får använda dig på ögonen. Jag har för mig att det står att man inte ska använda på ögonen om man inte får det. Så det kanske är, det kanske är, vi kanske får det. 23 är här borta och det är nästa sista luckan. Ett naglack. Ooh. Det här är från Rock My World-serien igen. Och det är ett svart glittrigt. Oh, det är svart med guldglitter i. Så himla fint. 5145 är färgen. Shish. Jättefint. Och sen ska vi då öppna lucka nummer 24. Nu kan man slänga iväg lite skräp. Och i lucka nummer 24, som borde vara den bästa luckan. Oh, så har vi en fullstorlek rouge. Det är alltså ett rouge. Det står bara blusher. Det står ingen färg eller så. En jättefin neutral rosa rouge. Och det hörni, det var The Pens adventskalender. Jag ska bara kolla så att jag inte har missat någon. Min önskan till nästa år är att de ska sluta med plast. Alltså insidan är gjord av plast. Det önskar jag att de kunde sluta med. Men alltså söt kalender ändå. Bra mix på naglacken. Fin blandning av annat. Kan jag bara få ett förtydligande om man får använda de där glittrarna på, nu kan jag läsa lite noggrannare. Om man bara får använda de där glittrarna på ögonen, så skulle jag bli väldigt glad. Då tycker jag att den är riktigt bra. Den brukar inte kosta många hundralappar. Tack för idag hörni, jag hoppas att ni har gillat dagens video. Och så syns vi förhoppningsvis igen i min nästa video.